Varmt välkomna ska ni vara till Studio AIK live. Jag sitter här idag tillsammans med Emanuel Lindberg, som är vd, klubbdirektör och tillförordnad sportchef. Och så har vi Tobias Ackerman i studion, också, som är scout. Välkomna hit båda två. Tack, tack. tack. Ska börja med, vi sitter här dagen efter den ganska deppiga premiären. Ganska, väldigt deppiga premiären. Nere i Halmstad på hans Det blev 2-1 till Halmstad. Vad, vad, vad säger ni om våra premiärmatchen? Vi börjar där. Nej, det var inte den insats vi ville. Det, eller, inte det resultat vi önskade. och Det var väl en generellt... Ja, man kan läsa statistik och vad man vill, men vi gjorde färre mål och, och var inte tillräckligt bra. Och det, det är jävligt tråkigt. Det var, inte mm. den, det var inte den inledning vi hade hoppats på. Och det, det, det har sett bra ut innan, tycker vi på försäsongen. Men eh, igår var vi inte där. Igår var Vad inte du, Tobias? Jag är det <här> Nej, besviken, så klart. Det var någon de ung spelare som tyckte, visade lite grann, men ja, nah, det var mm. inte tillräckligt bra. Mm. Så är det bara. Mm. Vi ska inte prata om det så mycket, det är inte därför vi sitter här. Men <laughs> jag vill bara också fråga, för det pratas ju om truppstruktur mycket. Många frågor som handlar om det också, Manuel Och mm. när du ser på matchen igår ur ett sportchefsperspektiv, vad tänker du då? Nej men alltså vi, vi har försökt sätta upp ett lag som ska vara tillräckligt bra. och Har vi, har vi inte lyckats jag menar, då är jag den första och sträcka upp handen och säga att det då är det jag som har misslyckats. Det är jag som är ytterst ansvarig. Så att det, ska man inte, det ska man inte skylla varken spelarna eller, eller tränarna för. Har vi inte ett spelarmaterial som är, som är, som är tillräckligt bra, nej, då, då är det mitt ansvar. Sen tycker jag att vi i grunden ändå har det och jag hoppas att det kommer visas sig i andra typer av matcher med, med en annan typ av spel och ett annat typ av underlag och så vidare att vi faktiskt är ett, är ett tillräckligt, eh, tillräckligt bra lag. Men vi har, jag tycker vi har haft en bra process, en bra struktur och eh, jobbat fram ett lag som, som vi var nöjda med. Men eh, ja, det var eh, uppenbarligen inte tillräckligt bra igår. Det, det kan vi konstatera. Ja, vi, vi återkommer lite senare till mer kring eh, truppstrukturen. Men nu så tänker jag att vi ska gå in på det som vi egentligen sitter här för och det är ju för att prata om den text som nyhetssajten på Stockholm publicerade i lördags där de dels då grävt i AIKs nyförvärv Lamine Dabous fotbollsbakgrund och dels vem eller vilka som faktiskt representerar honom som spelare. Och detta i samband med tidigare rykten om att AIK sitter i klorna på agenturer och agenter har gjort att det uppstått många frågor bland supportrarna. Vi har fått jättemycket frågor. Så jag ska försöka beta av så många som, som vi kan. Så att alla, eller åtminstone de flesta supportrar och medlemmar känner sig hörda. Men om vi bara backar bandet till november då Lamin Dabo var på provspel hos AIK och spelade två träningsmatcher. Det var 17 november spelar Dabo på Skytteholm mot, mot Sirius. Där omkring, vem var det som hämtade honom? Hur kom han till Sverige? Det började egentligen innan. Okay. jag säga att i augusti, september någon gång, då, då ringer man runt till olika agenter för att liksom, tanka ur dem på information om nya spelare inför, inför det året som kommer. Och Då var jag i kontakt med jättemånga agenter och eh, ställde frågan till Dalil Benjaya mm. på Eleven Management eh, och sa vad vi beskrev de positioner vi, vi, vi sökte. så att vi söker en, en tydlig sexa som är... Eh, är vad kan gå in direkt och spela. Mm. Men vi kan också titta på en yngre variant där bakom, för jag tycker att jag. Men vi har resonerats oss fram till att någonstans så har vi. Det springs igenom för mycket på mitten. Det finns inget tydligt stopp. Eh, så att, så att eh, återkomma. Så jag tror att jag har en ung spelare till dig. Ja, så, vad är. Vad befinner han sig i? är i Spanien? Okej, okay. Mallorca. Men det är, finns ingen möjlighet att, att, att se han Men, men, så är, men tar, vi tar upp honom på ett provspel. Det är ju det bästa sättet att göra en bedömning. Hur är han som människa? Hur fungerar han utanför plan? Eh, hur ser han ut i vår miljö? Eh, så att, på den vägen var det. Mm. Okay. men han spelar ändå alltså i den spanska femte divisionen och är ah. ung och knappt fått någon speltid för laget ah. Hur, hur, hur men, tänker ni när ni hör det? Här, för, men då... för, mig är, för mig är det tydligt. I min jakt för de bästa spelarna till AIK så bryr inte jag mig inte alls om var, eller vilken liga eller vilken serie de spelar. i. Mm. Vi kan dra ett exempel. På samma provspel så hade vi Oskar Sjöstrand från BoFF. Veckan innan var jag tittade på honom i division 4-kval. Nu slutade det med att han, han skrev på för Djurgården och spelade deras U19. Vi valde inte att gå vidare med honom. Jag får aldrig hamna där. att jag börjar... Resonera, för då, då, då kan vi inte ta någon Nej. från kontinenten Afrika. till exempel, för de, är, de är amatörspelare allihopa, de spelar i ligor som är totalt katastrofala. Så att jag får aldrig hamna där i min jakt efter de bästa spelarna. så Det, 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 det lär jag ingen värdering i. Nej. Och jag lägger heller ingen värdering i, i vad, vad, vad andra spelare eller andra tränare tycker om, tycker om dem. Mm. Har du sett någonting av honom innan han jag kom hade till sett lite klipp. Jag hade sett lite klipp. Men okay. Dalil har jag själv tränat i fotboll. Dalil har ju även eh, Omar Faraj hos oss. Mm. Jag litar bra på Dalil. Dalil hade gått gott öga. Man, när han lirar själv han kommer liksom, han kommer från fotbollsbakgrund fotbolls och har blivit eh, agent. Så att, mm. ja, vi har haft bra sam samarbete med honom genom åren. Så att, ja, nej, det, var, det var mycket hans... Hans ord och hans, när han beskrev spelaren som, som, jag, som jag klickade i. Och det gjorde okay. jag även när han var här under, under träningen och matcherna. Mm. Hur presterade han under de här? Jag tycker han gjorde det helt okej. Okay. För, i den, i den, liksom, för att komma ifrån den miljön till att göra så stora avtryck i den åldern som han gjorde. så var jag, faktiskt, jag trodde faktiskt inte... Jag hade en sån känsla nej, det blir att det blir nog bara en vecka eller jag får nog ringa till den och säga nej, vi får avbryta det här. Eller, eller, än våra, typ 19, var han kan vara för det är ju möjligt att han fortfarande spela i våra 19-årslag. Mm. Eh, men nej, då, han överraskade positivt med mig. Det mm. han. Ja, för mig. Det finns ju ett, ett gäng frågetecken och jag måste försöka rätta ut de flesta här. Men, för, eh, som Twitterkontot där Bob Fyllan skriver, det är en av frågorna som vi fått in på Twitter. Värvningsordningen går ju i egna akademin, närområdet Stockholm, mm. Sverige på plats med tre, Skandinavien, Norden fyra och sen Europa slår resten av världen femma. Mm. Och frågade du hur är det möjligt att vi hittar en därför som mittfältare från kategori 1 mm. till 4 och måste ta en kille som inte platsar i ett spanskt division 5 lags ja. U19-lag? Precis som jag sa, jag lägger ingen värdering var han kommer ifrån eller Nej. vilken liga han är gjorde, gjordes där och då att han var tydligt bättre än vad det vi hade internt och det som fanns i området runt omkring. Eh, det, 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 för att reda ut några frågetecken till Då var vi rätt så tydliga att vi ville göra den här affären. Eh, så vi flög, flög upp den i samband med att vi, vi gjorde fischer. Så Tittar man på de bilderna på, på när vi, som vi har tagit då och den intervjun han gör med, med bland annat mannen så har han längre hår. Eller om det var kortare, tvärtom. Vi, vi kommenterar, vi, vi sa det. Det här, vi, det här kommer de undra över. Men, men det var bara för att när han var här gjordes en läkarundersökning. Där visades en viss problematik som vi behövde utreda vidare. Vi flög tillbaka till Spanien. Han gjorde tester där nere av kvalificerade läkare. Mm. De skickades till svenska specialister som är bäst i Sverige på det. Och därefter så bedömde vi att då är det good to go. Då kör vi. Mm. Vår första idé, eh, som jag och Manuel hade, det var att vi skulle sätta honom på lån direkt. Eh, att nu vi, vi tar hit honom och lånar ut honom. Liksom, ungefär som vi har gjort med andra unga spelare. Eh, men sen kom vi skadan på Keita. Då kände vi att, och det var sista dagen på transferfönstret. Det, det var inte möjligt. Mm. Så att, ja, jag brukar säga att Man kan bedöma spelare, ska man nog bedöma dem. när det är deras, kontraktstid har löpt ut, inte efter att de inte ens har underlandat i Sverige. Nej. Men ja, Nej, det, vi, det, det, det förstår jag, och det vi, tror jag många förstår. Det är väl mer bara just resuméet för den här spelaren som är lite... Ja, men det, det är inte så brett, det finns inte så mycket att hämta där. utan så, Återigen, som så Stockholm skriver det här alltså, Hemma i Constantia blev det inte särskilt mycket speltid. Totalt fyra matcher under säsongen 2022 23 i snitt 40 minuters speltid för ungdomslaget. Någon match för A-laget, som alltså är ett mittenlag i spanska 50-ligan, står han inte noterad för. Och förklaringen är enkel enligt tränaren då. Att Lamin har inte plats platsat. Andra i laget är bättre. Mm. Och då, återigen, så här, om man kollar på visionsdokumentet, att man ska försöka lyfta upp egna talanger, mm. så blir väl många är Hur kan man inte hitta en spelare, dels från egna leden, men också någonstans i närområdet mm. som motsvarar... Eller är det bara så att då, han är så pass bra? Då blev min bedömning där och då, att, och den står jag fortfarande, mm. spelar han inte tillräckligt bra? Och det är inte så att vi inte har lyft upp uh, unga spelare. Det har ju mm. varit bäst i klassen på de senaste åren. Så, så att, uh, det tycker jag inte att han tar någon kvot för någon annan. Nej. Men vad säger du Manuel, om liksom just att man tar en plats istället för att lyfta upp någon från den egna leden till exempel. Ja, vi lyfte upp väldigt många från egna mm. leden generellt, senast där, Hugo. Så det det arbetet fortlöper hela tiden. och Sen försöker man väl hitta en kombo. I det här. Fallet hade man hade gjort en väldigt tydlig scoutingrapport och så landade, landade beslutet i det från den, mm. den scoutingrapport som togs eller gjordes. Mm. Så får vi låta tiden utvisa. Jag menar, har vi, Ja, ja. Har, vi, har, har, vi, har vi gjort ett dåligt jobb? Jag menar, vi var de första att sträcka upp handen. Och säga, mm. men det, det är klart. Då, då är vårt ansvar, och då, då tar ju vi smällen. och, och, och Då ska ju andra göra det här det jobbet om, om, om de är bättre lämpade. Det är inga konstigheter för mm. vår del överhuvudtaget. Eh, jag utgår från en scoutingrapport som har gjorts. Det, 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 det var ingen analys. Det har kommit frågan här om... om Tränare, och bland det är, inte, det, är inte, mm. det är inte utifrån någon tränaranalys. Det är inte han gjort i den bemärkelsen. Utan det är, det är utifrån en scoutingrapport. Vi bröstar den, vi tar den. och Så får vi se om vi hade rätt eller fel. Och, ja. Samtidigt som ni är inne på att sen, eller som du säger, Tobias, sen skadade sig Keta och då ville ni ha in en defensiv mittfältare. Mm. Samtidigt har ni också varit inne på att ja, men den här spelaren kanske kommer att spela i ungdomslaget mm. eller kanske. lånas ut. Ja. Så, det är, lite så här, är han en ersättare till Ketal eller är han en spelare som ska komma in och, och, och frodas? Vi är egentligen två, två alternativ. som jag säger. Vi har även Hugo här som, som vi har lyft upp som ett alternativ. också. Jander? Mm. Ja, precis. Förlåt. Jander. Mm. Eh, så får vi se lite vem det, vem det som tar störst kliv. Hugo har haft en fantastisk utvecklingskurva här över, över det sista året. eller två. Eh, och tar hela tiden steg framåt och skulle också kunna vara den vi vill hålla en bredd liksom i träningsgruppen, så får vi se. Mm. Men om det var så att han då var väldigt skicklig under de här två matcherna och visade det som ni upplevde att ni behövde se... Tobias, Varför varvas han nu, då? lite panikmässigt? Varför ja, men inte direkt precis som då? jag beskrev. Ja. Det tog tid, den här processen, när vi upptäckte det här under medic, eh, mm. att vi behöver undersöka honom mer för att konstatera att han, att han är frisk, så att mm. vi liksom gör alla rätt. Okay. Eh, och det tog tid. Det drog ut på processen. Det var, det var spanska doktorer som, som eh, behövde göra massa tester där nere. De behövde sedan analyseras av specialisterna här i, i Sverige. Mm. Eh, för så mycket. Jag är ingen doktor, eh, så att jag kan liksom inte, det här måste ju specialister godkända och säga Mm. Eh, mm. När vi gör en investering i spelaren Vilka är det i AIK som har sett honom och som har sagt att honom ska vi ha? Är det jag? jag har sett honom fullt ut. Mm. Mm. Och det är min rapport. Sen har jag haft mina scouter som har tittat på honom och jag har bett honom vara på plats såklart och tagit in rapporter från, från, från dem. Så att, men det är fullt ut jag. Det är jag som okay. har skrivit rapporten. Mm. Henok Goitom inte... Såg, honom, såg, såg han honom när han spelade? Hur ja, men, men mycket ingen, har ni pratat? Nej, så här, vi har inte pratat så mycket om det. utan Tränarna har ju inte den... den eh, I truppbygget så tar ju de ut startelvan. Mm. Mm. Eh, men kan ni förstå alltså supportrarnas reaktioner just på den här eh, värvningen? Att, det, det, man, att man ställer sig frågande till just meritlistan på den här spelaren? Jag ser, ju, jag ser det ju inte så, jag har aldrig sett det så. så att, ja, det är, om det är så att de, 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 har, de, de tycker det är konstigt, då, ja, då kan jag inte säga något annat än det. Vad säger du, man. Nej, som jag sa, det... det um, um, Tobbe har varit med i beslutet, och så får vi se vad tiden visar att vi har fullständigt fel. Jag, har sagt att då. jag hade köpt det mer om vi bara hade tagit han rakt upp och ner. Mm. Förstår du jag menar? Mm. Nu tog vi hit han för att säkerställa att Dalils uppgifter om spelaren var korrekta, att han var så bra som, mm. som han sa. Så att Vi har ju haft han i vår miljö i över två veckors tid och tränat. det är ett ganska stort antal spelare alltså som kommer och går i provträningar. Under den perioden har vi ju några stycken. Det brukar vi alltid ha i november. Mm. Men om vi bara ska prata truppstruktur då mm. och avsaknaden av en sexa efter att Kate har gått sönder Jesper Ceesay har gått i på Norrköping. Um, är det då Hugo tolkar jag rätt då, Hugo eller eh, Dabo som är de två spelarna på den positionen? Just, i nu, just nu i Ketas frånvaro så är det ju, är det ju de, de alternativen. Ja. Mm. Om ingen, om ingen Manti gör en annan om man inte gör en annan struktur. Det går ju alltid att spela någon av och så vidare som sexa också. Det är, det är också en möjlighet, om man nu tycker man nu behöver det. Samtidigt tycker jag inte att vi ska Vi ska inte anpassa oss alltid så mycket efter motståndarna, utan göra vår grej. Vår grej har varit väldigt bra över, över hela försäsongen. Sen, sen lyckades det inte igår. Men den rollen till exempel som, som Jimmy haft har ju visat sig vara väldigt, väldigt lyckosam. Och, och när vi inte valde den mot, mot Bayern så, så blev det inte heller speciellt bra. Så att jag, Vi ska inte gå heller gå i fällan nu och, och anpassa oss utan vi ska spela, vår, vi ska spela vårt spel. Mm. Eh. Och sen, och sen, sen tror jag att vi måste ha tålamod med de unga spelarna och inte döma dem för snabbt. Mm. Vi ser ju Fessais insats igår som är, hoppas inte bara jag som tycker det var jävligt bra. Mm. Eh, men han har ju varit i A-lagsverksamheten mot ett år nu. Mm. Så, det tar tid för de unga spelarna att liksom anpassa mm. ja Så september någonstans där så fick du massvis med tips? Ja, jag ringer runt till agenterna. Det är en del av mitt jobb. Dels har jag livescouting, men, men sen, så, sen tankar jag, när jag när jag vet ungefär mm. vad är det något vi söker eh, i januari, de respektive olika positionerna. och jag kan ju också jag får ju höra om det är någon som är på gång att säljas till exempel. Den behöver vi ersättas. Mm. Då gör jag jobbet som vanligt. Jag kollar vad akademi har, har vi ersättaren där? Mm. Jag kollar, och sen kollar jag runt med agenter om, om de har någonting. Mm. För jag kan omöjligt ha koll på alla spelare, med agenterna sitter runt. Nej. Så då ringer jag de etablerade agenterna som jag, som jag, som jag litar på. Mm. Nej, och... Det finns ju andra exempel där det har spelare som kanske inte varit lika lyckosamma i jag aik jag än så länge som nu utlånade till exempel Kimpyoka eller Henry Meja som mm. än så länge inte har fått att klicka. Men de har ju också, Kimpyoka har spelat för Sunderland och Meya har gjort mål i kenyanska högsta ligan och spelat mm. för kenyanska landslaget. Där kan man ju ändå förstå att man tror på de här spelarna men det känns ju unikt att man värvar en spelare från spanska eh, division 5 som inte ens har fått speltid. Det är det som är... Ja. Du tycker det. Jag tycker inte det Nej, Jag kommer alltid slåss för att värdera de spelarna som vi tycker är bäst för AIK att ta in ja. dem. Att Det måste vara huvudmålet hela tiden. Mm. Oavsett, eh, oavsett var de kommer ifrån, med den mångfalden vi står för och oavsett vilken liga och bakgrund. Mm. Så här, tycker AIK Fotboll, scoutingavdelningen, att det här är värt att presentera som ett alternativ, då kommer vi göra det oavsett liga. Där står jag fast. Mm. Uh, ja, men... Och den här, uh, en journalist då, uh, som jobbar på uh, Diario de Mallorca, skrev då att han tyckte att det var märkligt. att var en spelare till juniorlaget. Han måste ha en grym agent och då kommer vi in lite på agentbiten. Och uh, för då uh, gick Fotboll Stockholm och försökte ta reda på här, uh, vem som är hans agent. Och nu har vi pratat lite om det, vi kan återkomma dit. Men Um, han har varit på provspel i Odense och då är det den danska agenturen One, v One Skills Football Management från just Odense som publicerade bilder på Instagram där de taggar min och berömmer hans insats mot Sirius. Och den agenturen har också kopplingar till agenturen Universal som ofta uppkommer i sammanhang kring AIK. Och då skriver de att det finns ett samarbete mellan den här agenturen i Odense och Universal skulle förklara varför en fullständigt okänd spanjor med små sportsliga meriter hamnar först i Odense, sedan i AIK, till just de klubbarna har Universal etablerade kontakter. Vad, vad säger ni om det? Ja, just, jag kan bara berätta som det att vi har haft kontakt med Dalil sen början mm. och slutet i affären. Sen vilka han har kopplingar till, spelaren eller inte, det, det kan vi omöjligt uttala oss vi kan ju bara se till att vi gör rätt varje dag i veckan, att vi förhåller oss till det, mm. eh, det regelverk som finns. Så att, nej, jag, jag känner inte till någon mer koppling än att jag vet att spelaren, pappa, känner den där i. Så långt har jag lyckats luska reda. Mm. Det här bara blåste till när den här kom. Vi, vi var, jag var inte alls förberedd på att det här skulle kopplas på något sätt dit. Jag fattar ingenting. Så att, det var min första tanke, men nu har jag kollat upp efteråt. Så i har har haft kontakt med, med, med farsan och det är en vän från familjen. så har jag mm. Bakary som då är? Han är det agent i, ja. i, i, i Danmark. I Odense ja. ja. Mm. Okej, okay, så det finns inga yttre påtryckningar från externa agenter eller aktörer Nej, som har gjort att Lamin Dabo i idag. representerar absolut AIK? Inte. Absolut inte. Och det har aldrig skett under mitt decennium jag har varit som chef, det kan jag lova dig. Nej. För det återkommer ju ofta de här ryktena om att mm. just Universal har en, en, en stor roll i AIK. Hur Va, ser relationen ut till den här agenturen? Generellt vill jag säga, så här som den ofta får frågan... Ett, det finns ingen inom AIK som inte jobbar för AIK fotbolls bästa. Det är inte så att någon människa är, jobbar för någon annan part. Vi, vi är anställda för att göra det bästa för AIK fotboll. Mm. Alltid. Varje dag, Sju dagar i veckan, 365 dagar om året. Sen Om vi inte gör ett tillräckligt bra jobb, det är en helt annan sak. Då sträcker vi upp handen. Vi de första upp handen och säger okay, vi var inte tillräckligt bra. Min stol står alltid för förfogande om jag har gjort ett, ett, ett dåligt arbete. Det är utan tvekan, det, det, Jag är inte här för, för någon annan än folk och Fotboll. Eh, sen förhåller vi oss till, till alla registrerade agent som finns på marknaden. Och I grunden är det så att Vi försöker alltid välja spelare. Sen vilka, sen vilka som representerar respektive spelare ja, det, är upp till, det är upp till föräldrar, det är upp till spelaren själv, det är upp till alla andra runt omkring. Vi, vi tittar ju alltid på, på, på spelare och inte på liksom i grunden agenter. Sen förhåller vi oss till de som, som är registrerade i, i olika format. Eh... Och, och Det är nog viktigt att upplysa att AIK fotboll väljer ingen agent. Att spela, utan Det är spelaren själv som väljer vilken agentur han vill samarbeta med. Mm. Så det, det vill vi vara tydliga med, så att ingen tror att det är no, på något annat sätt. Mm. Men vi måste ju förhålla oss till de sp spelarna vi vill åt och ta till klubben. Eh, och eh, så, så får vi jobba ut, ut efter det. det kan, vi kan ju liksom inte gå in och styra dem. Vilka ska, de, vilka ska de jobba med? Det är upp till dem och deras föräldrar om de är under 18 år. eller de över 18 år kan de välja själva. Mm. Så just Universal då har inget har ingen, ingen styre i AI. -kontrollen. Nej, du, du kan, du kan, man kan, vem som helst kan gå in och göra en analys på våra herrlag och se vilka spelare som tillhör vilken agentur, om man, om man vill göra det. Och titta hur många spelare respektive agentur har i, i, i startelvan eller bland de som spelar regelbundet så kan man väl göra en egen analys av det och titta hur man, hur man tycker det ser ut. Då, då ser man ett ganska tydligt resultat. Eh, det vi strategiskt och strukturmässigt bestämde oss inför den här säsongen det var att alla externa spelare som kommer in, i AIK skulle tillhöra olika och generellt olika liksom, agenter. För vi, vill inte, vi, vill, vi vill inte lägga samma ägg i liksom, korgen hos någon egentligen. utan Vi, vi ska vara en neutral part och vi tittar efter den bästa spelaren. och, och hantera därefter. så att därefter vi, vi jobbar kontinuerligt med, med, med det hela tiden. Mm. Så. Och det kan, jag, jag kan ju, ett tillägg där. När jag, när jag tog tjänsten som chefscout första gången 2013, då var det en agent som hade 80% av spelartruppen. Så att vi försöker och jobbar hela tiden med så att vi får även mångfald med våra, med våra agenter. För vi vill, vi vill liksom inte ha det där att, att, att bli agentstyrda, om ni förstår vad jag menar. Det har man ju hört om att klubbar kan bli. Och, så att, nej, det är ett medvetet val. från, från hur jobbar ni då för att inte bli agentstyrda? Nej, men det, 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 gör man ju, det gör man ju dagligen i, i sitt arbete hela tiden. Det, vi, det, det som pågår just nu internt hos oss i AIK det är att vi håller på att sätta ihop... Vi har ju sedan tidigare haft en, liksom en transferpolicy. Liksom, det är ju egentligen gjort för, för styrelsen men det, det handlar ju mer om liksom, hur transfers, transfers ska funka. Däremot, det vi håller på att sätta ihop nu det är att vi tittar på en uppdaterad arbetspolicy speciellt för den nya sportchefen. som ska komma in. Att det finns ett ännu tydligare regelverk att hålla sig exakt hur vi ska arbeta mer på daglig, daglig basis, hur vi, hur vi ska jobba i möten. Det här gäller generellt. Här fotbollsbranschen är en, är en tuff bransch. Det är en tuff bransch att verka i för, för många sportchefer. Så att, den nya sportchefen ska få ett väldigt, väldigt tydligt liksom, regelverk. och något tydligt att hålla sig i. Hur jobbar vi? Hur tar vi möten? Vem pratar vi med? När? Vilka, vilka håll förhåller vi oss till? När, ja, men hela liksom, processen. Så det, det håller vi på med just nu. Det arbetet pågår sedan en tid tillbaka. som kommer att vara klart om, om några veckor. innan vi ska få in en ny sportchef. Um, så att det, det alltså just hur man kommunicerar med agenter? Eller hur? Bl bland annat. Ja. Det, det är inte bara det. Det kommer nya regelverk, till exempel Fifa-regelverk som ska införas per den första oktober. Där vi tittar på vilka delar av dem kan vi redan nu Många av de delarna skulle vi kunna liksom gå ut först och införa redan nu mm. inför kommande transframtid. Så vi behöver inte sitta och vänta på, på Fifa. Sen är det en del av de reglerna som inte går att införa. Men, men, den delen av regelverket som går inför, det, det kan vi ju påbörja redan nu och införa till, till sommaren. Och Hur man hanterar om man har möten... Att man alltid två i möten. Det är mycket såna här praktiska detaljer. Liksom, så att man, man har, man har en, liksom, en bra struktur och en bra process. Eh, eller att den blir ännu bättre. Så att, eh... alltså för transparensens skull också? då? Ja, absolut. precis. Så att mm. det inte så, heller ska bli en person som kanske hamnar liksom, i något läge som... Om man av olika anledningar skulle kunna hamna i kläm så, så, är, så, är det, så är det till exempel en sån del som, som kan vara viktig. Mm. Även i alla andra kommunikationer att man alltid flera stycken med och vem, med vem och vilka. Så att, det är precis så att det finns en transparens så att det inte kommer en massa frågetecken efteråt. Mm. Eh, och att det, finns en, att det finns en tydlighet och där har vi ett arbete att göra. Det har vi nog inte varit tillräckligt bra heller. Och det är jag återigen... Det är, nu axlar jag hela AIK, men, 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 men så är det. Det, det det är mitt ansvar som högsta tjänsteman. Och då måste jag se till att det är för de tjänstemännen framöver som ska, som ska jobba inom, inom sport här ska det finnas en väldigt tydlig handbok och regelverk och något ännu tydligare och bättre att hålla sig i, som, som inte kanske finns just här idag. Mm. Är det här en del av den granskning som advokatfirman Delfi gjorde angående granskning av granskning agentrelationer i samband med spelat i AIK? Nej, det, skulle jag inte säga. det Det handlade mer om ett, en transferpolicy generellt utifrån checklistor och, och, och så vidare. Det här för styrelsen. Det här är mer en hjälp i, i vardagen. Så att Det ska bli enklare att hantera sin, hantera sin vardag i den här branschen. Mm. Och att vi liksom sätter upp en en tydligare struktur och process och som säger mer transparens och att det är fler människor involverade och att man, att man inte att det ska bli ännu bättre beslutsunderlag till exempel kanske än, än vad vi har idag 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 lyckas vi, och vi kanske även ha misslyckats ibland och som sagt har vi misslyckats det är återigen vi, vi, vi är första att sträcka upp armen och tar fullt ansvar för det men vi har också eller jag framförallt som högsta tjänsteman har ju ett ansvar för kommande personer som ska jobba att sätta ihop en ett bättre, en bättre dokumentation som jag inte kanske haft. Ni när jag, när jag har försökt tackla den här rollen under, under några månader. Känner du att du har tagit dig vatten ur huvudet? När du klivit på sportchefsrollen dessutom. Eh, både och. Ja, det har varit en otroligt eh, intensiv eh, arbetsperiod. Eh, eh, som har blivit alldeles för lång. Det var inte tanken att det skulle bli så här lång. Och det är inget bra att lägga hela AIK-fotboll på en och samma persons eh, axlar. Det ska jag det ska jag villigt erkänna. jag tycker Vi har haft en bra process och en bra och och vi har jobbat och försökt, försökt bygga lag. så jag, jag är inte missnöjd med det, men för mig som, som person har det varit för mycket. absolut Det, det, ska, jag villigt, det ska jag villigt erkänna. Att den, den arbetsbördan som blir är inte bra för AIK och fotboll i längden och inte för mig som person heller. Det är, Mm. Det, så är det. Och det, det. Det är väldigt oturligt att den här processen kring, kring en ny sportchef har dragit ut så pass mycket på tiden. för att det, det är inte det uppdraget jag skulle ha från början heller. Nej. Det är många supportrar på sociala medier som har ställt frågan också varför har ni inte svarat. I synnerhet två på Stockholm när de har sökt er. De har sökt Tobias och Henok och även dig Manuel. Vad svarar ni på den frågan? Ska jag börja? Jag kan säga för det första, Henok är ingen person som ska söka för han är inte den svart har involverad här mm. så han, han är inte han är, han är ingen person som ska söka överhuvudtaget utan det är väl oss media som ska söka. Jag har svarat till, till, en, rad, till en rad olika media i, i frågan eh, eh, och det, det kommer jag fortsätta göra till ett till, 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 till de media. Mm. Jag, jag har svarat, men till andra medier. Okay. Inte på de har jag inte svarat men jag har svarat till andra medier. Mm. Och för mig var det olyckligt. för jag, han, Journalisten som, som skrev artikeln brukar alltid höra av sig till mig efter, efter vi och vi brukar göra en liten kort intervju. Nu kände jag att jag har en ny roll. Jag är inte, inte chefsscout längre. Jag kanske inte har det mandatet att, att göra media. Mm. Eh, så jag tänkte att det är inget konstigt i den här affären. Överhuvudtaget. Så han, han får väl tag någon annan. Och sen bara blåste den här artikeln in. Som jag, ja, så Det var olyckligt. Hade jag bara svarat han där, då hade vi inte haft artikeln. Ja. Så Det tar jag på mig. Okay. Ja. Det, det var dåligt. Jag, jag borde ha svarat han. Det har jag sagt till honom också. Mm. Att, eh, det ber jag om ursäkt för. Bara för att förtydliga apropå rollfördelning här. Så är det så att vi, vi söker en ny sportchef eh, som borde ha varit på plats. Som vi hoppas se på plats inom väldigt kort. I Tobbes fall så gjorde vi om hans avtal, det var ganska länge sedan nu, det var någon gång i höstas kanske, där Tobbe har en roll som, som scout. För det vi har velat lämna fritt för, för nästa sportchef som ska komma in, det är att han ska få möjlighet att sätta sin egen organisation. Om man önskar en, en annan Head of Scouting, en... en sportchefsassistent eller hur han önskar bygga sin egen organisation är väldigt viktigt för, för, för mig. för Jag vill inte ta de besluten åt den personen. Han ska kunna, kunna ta in personer som han vill jobba med och, och kunna bygga sitt eget team. Mm. Eh, därav ändrade vi eh, Tobbes roll för att vi också sa att vi skulle utöka scouting. Eh, så, så därav, egentligen har vi i den bemärkelsen just nu ingen sportchef och ingen head of scouting för det är upp till till den personen att få sätta, sätta sin organisation. Och det, det tycker jag är viktigt. Det finns budgeterade pengar och det finns öppna roller för, för honom att, att bygga den organisation han vill. Mm. Eh, och det tror jag är bra och viktigt för den som kommer in. också. Att kunna sätta sin struktur. När har vi den nya sportchefen på plats? Ja, förhoppningsvis <laughs> så, så snart som möjligt. Och, och Blir det inte det så, så kommer vi hitta någon annan intern lösning. för, för, för svar på din fråga. Nej, det är ju inte hållbart att jag sitter på, på två roller. Det tror jag inte är, det tror jag inte är bra för någon längre längden, varken för, för organisationen eller för, för mig som person. För det är klart Att sitta på flera roller i en in, in sån här storlek på klubb blir ju, blir ju sällan bra. Jag blir, jag blir liksom varken bra vd eller bra, bra sportchef till slut. Det, det, det ska jag villigt erkänna. Så att, vi hoppas vi, vi, vi jobbar med den här slutnamn här och är väldigt liksom, långt gångna i process. Jag hoppas att vi, vi ska kunna presentera någonting inom väldigt väldigt kort och gör vi inte det så kommer vi hitta en, hitta en annan lösning som som kommer bättre för fotboll över över en övergångsperiod. Ni har ju eh, kommit ut uppgifter om att AIK har erbjudit eh, Thomas Bärnsen rollen. Vad kan du säga om det? Han är ett av de namn som vi tittar tittat på. Vi har jag vet inte hur många namn vi har plöjt igenom det är väl eh, ja, Oändligt många, eh, tillsammans med den rekryteringsbyrån. Sen har det varit viktigt att, att hitta rätt namn. Och vi har ju tittat i flera länder. Både Sverige, och i Danmark. både Vi har tittat även ute i Europa. Mm. Eh, och vi har ute ett par, tre namn som vi liksom har eh, granskat extra. Eh, han är en av dem som vi har också tittat på. Eh, så vi har några slutkandidater, så får vi se om, om någon av dem eh, eh, sen landar här inom... De ja, närmsta dagarna, veckorna. Det, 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 det är det som är målsättningen. Helst, helst så fort som möjligt. Mm. För, alla, för allas bästa. Mm. Okej, okay, men... Eh, bara för att återgå till grundfrågan angående... Eh, att ni inte har svarat på journalisternas frågor då. Du eh, tolkar det som Tobias var bara att du, inte, att du hade missat det. Alltså jag svarade att jag, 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 jag tror inte jag ska göra media längre. Okay. Alltså, I något så. So. Mm. Eftersom jag trodde inte det var i min uppgift som, som scout. Nej. Så att, det, var, det var dåligt. Det, jag borde ha gjort det. Och för din del var det att du inte ville svara på, på Stockholm? Nej, jag, jag valde att svara, svara en del i andra media. Men nu har vi rätt ut det kring mig och Åkerman, vem, vem som svarar på vad. Så att, det, det kommer ju sköta bättre, sköta bättre framöver. Vi eh, har ju fått in väldigt mycket frågor som sagt. Vi har en fråga från, eller vi har många frågor från Nissa. jag har valt ut några stycken. Ligger det något i ryktet att Jurelius fick gå för att han ville städa bort vissa agenter? Eh, han tyckte att det hade fått för mycket inflytande. Absolut inte. Det har ingenting med, med saken att göra. Överhuvudtaget. Eh, fotbollsbranschen är en tuff bransch på, må, på många sätt. Eh, utan det, det, var ett, det var ett beslut utifrån rent liksom, grunder om, om, om jobb och vad man ville ha jobb, hur man ville jobba framöver och vad man ville ha för, för person och, och struktur. Liksom. Så det är absolut inte. Det tar jag starkaste avstånd ifrån. Mm. För det här, När Dabo provtränade i november så han provtränade där mot Sirius, den matchen var den 17 november tror jag, så han fick gå den 23 mm. Bara några dagar efter det. Vilken roll hade du? i, i jag, hade det? Ingen, jag hade ingen roll i den. Nej, eh, nej det, det hade jag inte. Eh, men det är fortfarande mitt, det, är, det är jag som är ansvarig jag som mm. sträcker upp handen. här, Så att, jag menar, visst, det är Tobbes underlag och det, det är Tobbes jobb, men, men återigen. Det är, Eh, visar sig att spelarna inte... Som vi har tagit in, och det gäller alla spelare som vi har tagit in i år. Eh, generellt. Om det visar sig att vi inte är tillräckligt bra, då är, då är det 100 fullt ut mitt ansvar. Ingen annan som ska hängas, varken tränare, eller spelare eller scouter. Utan då, då, är, då är det jag som ska ställa min stol till förfogande till någon annan. det. Så är det är mm. Så tar jag på mig. Hade du kontakt med då, under den då? Ja, ja. Angående ja, ja. Lamin. Att, att Lamin skulle komma upp. Ja. Mm. Absolut. Det, det, det stämmer man ju alltid av mm. med sportchefen. Jag har en idé om att ta upp en spelare på provspel. Mm. Det var inga konstigheter i det, som alla andra. Många har jag gjort det. Mm. Eh, Nisse frågar också, hur ser vi till att en ny sportchef inte hamnar i detta träsk? Syftar då på agenter. Hur jobbar vi för att styra agendan utan agentpåverkan? Nej, men det, det är en viktig fråga, det är precis det jag tog upp innan. Vi, vi behöver ju i, i ännu större utsträckning kunna styra vår egen agenda, kanske ännu mer. Nu tycker jag att vi gör det. det är inte så att vi... Liksom sitter i klorna på någon, Det vill jag verkligen säga att vi inte gör. absolut inte Men, men vi kan bli ännu bättre. och Det är ju precis det vi håller på med med, den, med den liksom arbetsprocessdokument vi håller på med att ta fram. just Att vi ganska detaljerat går igenom... det kanske varit Fördelen att jag har suttit i den här rollen i några månader nu. man har verkligen fått en, en inblick i, i, i hur det fungerar och, så att vi får en tydligare process och ännu tydligare för det, för det teamet som, som ska ta över efter oss. Så att, att de får, får en, ett bra dokument att hålla sig i. Det här är något man alltid kan hänvisa till. Mm. Och, och det, det, blir ett, det är ett viktigt pågående arbete som vi, som vi håller på med just nu. Mm. Mm. Eh, Nisse frågar även, betalar agenter ut pengar till enskilda anställda i klubbarna? Absolut inte. Det vill jag också väldigt, väldigt tydligt säga. Det finns inga människor som tar pengar eller jobbar för någon annan än AIK fotboll. Vi försöker alltid vi anställda av AIK och Fotboll och försöker ta de bästa besluten. för AIK fotboll. Mm. Det, det, det är något jag 110%- kan garantera. 110% något jag står för. Sen som jag har sagt, Om vi sen inte gör ett tillräckligt bra jobb, att det är en annan fråga. Mm. Det, det är, och och då, så sagt, ja, då ska inte vi sitta här, då, då ska någon annan sitta här. Men Vi är ute efter vår förmåga, vår kompetens och vår erfarenhet och försöker alltid ta så bra vettiga beslut som möjligt, för... som är bäst för AIK. Fotboll. Sen, om de inte räcker till, eh, ja. då- Mm. Då, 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 då ska någon annan göra men, men det. Men det vill jag verkligen tydligt markera. Att så är inte man, man blir lite förvirrad just eftersom det återkommer eh, uppgifter om att AIK på något sätt skulle sitta i klorna på agenter. och då tänker Man lite ingen rök utan eld, det måste finnas mm. någon substans samtidigt som ni dementerar i stort sett allt här. Vad, vad tänker ni om, nej, men alltså, om den fotbo nej, men fotbo Fotbollsbranschen är ibland en komplex värld. Det har jag sagt i, i andra poddar. Jag har suttit också, jag tror att vi, vi tillsammans i fotbolls behöver hitta en, en, en ty, bättre tydlighet i hur vi ska fungera ihop. Jag menar, agenter förmedlas kommer alltid finnas på vår marknad. Det gör det ju på alla marknader. Även när du säljer lägenheter, bilar och vad det är, bilar, var det är så, så finns det olika liksom, återförsäljare, och förmedlare och agenter. Det, det är ju något vi alla får förhålla oss till. Men vi behöver tillsammans liksom, hitta... Det är ett ganska avreglerat eh, regelverk idag. Mm. där vi behöver kanske få en mer tydlighet så det också blir enklare och tydligare för oss klubbar och det har jag även diskuterat med förbundet vi behöver tillsammans hjälpas åt för att skapa en tydlighet det, det, det är det det handlar om mm. så att det inte uppstår situationer där det liksom inte enskilda tjänstemän kanske vet vad, vad är det som gäller, vad, vad, hur funkar det nu och så vidare så att det, och det, det, är, det, är ju, det är ju på gång liksom mm. så att det, jag, jag hoppas att att Det kan göra det tydligare för alla, även för, även för, både för klubbar, för spelare för förmedlare exakt vad det är, vad det är som gäller. Och Där behöver vi nog hela, hela fotbolls-Sverige verkligen hjälpas åt. Ett vidare, övergripande samarbete? Ja, men alltså det, att det blir, blir en tydligare, ett, ett ännu tydligare struktur och regelverk så att vi, vi hittar för, för alla parter så att alla parter vet exakt vad det är, vad det är som gäller. Mm. Det, det är absolut, det, det behövs verkligen. Och, vi från AIK Fotboll är gärna med, liksom, i, i det. och det har jag sagt förbundet. förbundet. Vi är gärna med och, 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 är med och driver, det, driver ett sånt liksom, arbete också så att, det blir bra, så att det blir bra för alla parter. Vi, vi, har, liksom ingen annan, vi har ingen annan liksom, agenda. på något sätt. något vi, vi, vi är här för AIK, ingenting annat. Vi har en fråga från kontot ANS. Hur känns truppbygget? Ålderstigna toppspelare som inte startar matcherna och ingen backup till och fisher på lån utgående på Halit, Isotte och Billy. Nej men alltså vi, det, det, vi har försökt göra så gott vi kan. Eh, vi har haft en bra process, bra struktur. Vi har letat en del eh, namnkunniga spelare, vilket jag tycker vi har hittat. Det var väldigt oturligt att Viktor blev sjuk här på premiären. Eh, annars tycker vi att liksom, spelare som Viktor och Jimmy är viktiga spelare. Mm. Det är klart att vi kanske har varit lite eh, kortsiktiga, om man nu får vara sån. Eh, där vi har försökt bygga en trupp som också ska kunna slåss om den här platsen. Eh, samtidigt som vi i hela tiden har med oss vår strategi där vi till exempel nu när vi har lånat ut olika spelare och så vidare också hela tiden tänker i hur kan vi skapa möjligheter och minuter för alla, för alla övergångsspelare. Och att Igår hade vi faktiskt tre stycken från start. Mm. Eh, hux flux. Det är också för att du måste skapa liksom en, en möjlighet eller en bänk där det faktiskt blir närmsta spelare att ta in. Det är våra övergångsspelare. Och, och Ibland vissa som kanske blir lite för ålderstigna... Nu är Okej 22. Okay, då, den spelar har varit med för länge. Nu lyfter vi in nästa 18-åring. Så vi, vi har hela vårt tänk och en strategi med oss. hela tiden. Så jag, jag tycker att vi, vi, går, vi frångår ingenting. Sen om vi inte har lyckats hitta tillräckligt bra spelare, eller vad det är det, ja, det, det, det kan vara en annan fråga. Men... I, I grunden har vi försökt göra ett, ett, ett bra arbete för att AIK ska kunna vara med och konkurrera i, i, i 2023. Mm. Eh, vi har en eh, fråga från eh, Lerock eh, som skriver. Var är den utlovade satsningen på scouting? var väl över ett halvår sedan det nämndes? Stämmer, eh, fullständigt. Den har ju lite grann, eh, lite grann gått i stå precis som jag nämnde tidigare. Eh, tanken var att den nya sportchefen skulle få sätta sin egen eh, organisation med, med en, med en eh, ny eh, chefsscout. Tobias kommer fortfarande att kom in och i teamet. men det skulle komma in en ny eh, Han har möjlighet att sätta dit en ny eh, eh, assisterande eller, eller vad han önskar göra, bygga med sitt team. Det, det finns där. Eh, men jag tror ingen av oss hade räknat med... att det skulle... det det skulle gå ett halvår heller och vi fortfarande sitter här. Det var inte, det var inte grundplanen. Så att jag, jag håller med äh, Le att det, det finns där, det, är ju klart att det kommer att komma men vi behöver sätta sportchefs, sportchefsrollen först. Det, mm. det, det, det är därför det, har, därför det inte har blivit av. Mm. Ett tillägg är att vi, vi har fått lite... Uh mer resurser. Vi har en som hjälper mig med den tekniska dataanalysen. Mm. Det har jag inte haft tidigare år. Så att, och det har varit väldigt, väldigt nyttigt måste jag säga. Mm. Men du har varit helt själv nu när du, ja, har vi, fått, nu har vi, du fått lite assistans? Tidigare har du varit vi, helt själv i scoutingen? Vi ska, det, är, det är dumt att vara man kan inte Om man har chefskatt så måste man ju vara chef över någon. Det har jag inte ja, nej. Så <laughs> ja. därför ändrades titeln från chefscout till scout? precis på det sättet som man beskriver mm. såklart. Mm. Ja. Men när du, Vanligt i allsvenska klubbar att man har en scout? Eller hur, det, skulle, hur, hur brukar det se ut? Jag skulle nog säga att det är ovanligt att ha. När jag började med det här då var det kanske två eller tre klubbar, max, i allsvenskan som hade en som, som vi, var, vi var väldigt tidiga. Björn hade ju rollen som scout innan mig. Mm. Så jag tror att AIK är en av de första klubbarna som hade hade en chefscout. Sen har det där blivit mer och mer. Jag läste någon offside innan jag klev in här. Att då var det genomgång av alla och nu hade nästan de flesta någon som jobbade med, med, med scouting i klubbarna. Mm. Sen, sen är det klart att det handlar om resurser. Jag skulle mm. gärna vara några fler men, men det hoppas vi att vi blir i framtiden. Jag tycker att det är en sån extro, extremt stor detalj i arbetet mm. för att ha en, en bra ett trupp och ett slagkraftigt lag att kunna scouta bra fotbollsspelare. Ja, det är och... precis därför vi har också lagt in i budget för, för att utöka den biten. Då är, då är det bättre kanske att vi har en spelare mindre just nu och, och lägger mer resurser vid sidan om. Och det, det är precis den tanken som fanns och det vi utlovade även i, i verksamhetsplanen och, och i budgeten. Mm. Så den, den ska ju till, komma till så fort den nya sportchefen är på plats. Det, det är absolut tanken. Mm. Ja, för det är ju många som är besvikna på spelare som har kommit in. Eh, ANS skriver att historiken om scouting är usel. Meja Collins, Kimpioka, Sack, Zack och Kirpic. Eh, vad tänker du Tobias om, om dina världar? Jag tänker väl att man kan bedöma en spelare när, när avtalet har gått ut. Då kan vi se om den var bra eller dålig. Så förhåller jag mig till det. Mm. Och det. Jag har scoutat spelare som har vunnit fotbollsmatcher i AIK och jag har scoutat spelare som har, som har förlorat matcher också. Så. Mm. Och då syftar du primärt på dem som är iväg på lån? Nej, syftar vi på alla scoutade spelare. Mm. Jag tänkte bara på när det kontraktet eh, går ut. Ja, ja och absolut. Det har inte blivit bra varje gång. Det har det absolut inte. Nej. Men som sagt, ja, det, de har både vunnit och förlorat fotbollsmatcher. Henrik Jansson skriver, Tobias får gärna redovisa lärdomar man har tagit av spelarna som man har scoutat och som vi har värvat hit. De som har lyckats, varför har de lyckats? De som har misslyckats, varför har de misslyckats? I alltså grund och botten så, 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 så handlar det om att få chansen. Och då, brukar man, och då brukar jag vända på det och säga att det får ju spelaren varje dag i veckan. Så att, men, men fotboll är ju så komplext att så här, du kan hamna här, eh, ta det vidare och inte lyckas i AIK medan du slår i Norrköping och sen helt plötsligt så befinner du dig liksom i en proffskarriär. Alltså, det är så komplext, så det går ju inte att svara på den frågan. Men det är klart att vissa saker, Vi utvärderar ju hela tiden efter att avtal har gått ut. Och Vissa saker kan man ju konstatera att ah, det där kanske vi borde ha gjort bättre. Eller den kanske vi skulle sätta på lån. Och Det är det här jag och Manuel pratar om hela tiden. Hur ska vi liksom få fart i, i våra spelare? Det är, mm. det, är, det är det det handlar om. Men till syvende och sist så är det ju en tränare som tar ut elvan. Mm. Mm. Sen, sen, sen har vi en del... Alltså, det, det kanske kanske blir negativt, men vi har ju faktiskt en del lyckade namn. Jag tycker Arbetet vi till exempel gjorde, jag och Tobbe kring Roe Modesto... Alltså, det är ju, kanske en av våra bästa spelare i år. Det är ganska gediget scoutingarbete, både live, och video, och förhandlingar... och allt möjligt. Så, jag menar, det, det är ju inte så att vi... vi... Vi vill alltid misslyckas heller. Men, men absolut, det, så är det. det. Ibland lyckas man, ibland lyckas man inte. Återigen, är, gör inte vi tillräckligt bra jobb? Nej, men det är klart någon annans ska ha ett jobb. Det är, det är inget konstigt med det. Och det, det, är det, är det, är det. De största kritikerna och de som ställer störst krav på sig själva det kan jag garantera, det är vi två själva. Mm. Det finns ingen som är större kritiker än, än till oss själva. Än vi. Eh, jag, jag, jag har full förståelse att jag får en mängd... Eh, Arga meddelanden efter en förlust mot Halmstad. Det, liksom, det är jag som är ansvarig. Så jag upp handen och säger, ja, absolut. Det är inte spelarna, det är inte tränarna. Det är, det är jag. Eh, eh, men kravbilden som folk brukar fråga om, den är 118 på oss själva. Vi är våra själv största kritiker och eh, mm. är de som är miss, mest missnöjda med oss själva när vi, när vi misslyckas. Det, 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 det kan jag garantera. Och, och Vi är här, speciellt jag som kommer utifrån och inte har någon koppling till AIK. Jag sa det att, jag kommer hit och försöker hjälpa AIK jag tar den rollen som AIK behöver. och, och, och Den dagen som inte jag behövs, eller någon, någon kan göra ett bättre jobb annat än något annat, då, då kliver jag åt sidan. Då, då, då kommer någon annan ta över. Här. Det, ja, vi, vi, har ingen liksom, vi har ingen annat uppdrag här. på något sätt. något Aminas pojkar skriver att det kommuniceras att vi ska bli mer datadrivna och statistiska i vår värvningsstrategi samtidigt som vi värvar Dabo och Keita, hur går det ihop? Mm. Ke Keita gjordes det ju en, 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 en analys på, det har gjort på alla spelare förutom Dabo, den gick inte att få tag i några siffror. Eh, däremot så, och, och det, det, tog vi, det var ju därför vi tog provspelet till, till hands. På det. Mm. Det gick inte att få fram några eh, riktigt bra siffror på Oscar Sjöstrand heller från BFF. Men då måste man ta in dem på provspel. Mm. Hur mycket underlag upplever du att ni behöver innan ni lärvare spelar? Alltså, räcker det med två matcher för att se en spelare? Ja, jag kan se på skolfotot. Nej, jag skojar bara. Men, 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 nej, nej, det räcker definitivt med två matcher. Och två veckors träning. Vi ser honom ju hela tiden. Så mm. att, eh... många, många andra spelare har ju inte sett live på det sättet heller. Eh, lika mycket som du ser Provspelare de kan ju se mycket mycket mer live än vad du kan göra mm. spelare från, från andra länder också. Så, uh, um, så är det mm. Men den tekniska analysen har ju blivit där som vi sa. Vi har ju tagit in resurs på det och det är ju ganska gedigna. Du får ju ut en hel bibel på på en, på en spelare idag. Om du tar Keita som, som exempel. Det kan vara vem som helst som gillar spiders. Gör en spider på Keita så kommer ni se att den matchar optimalt det folk frågar efter. Mm. Den är precis tvärtom en spider om du jämför med till exempel Bilals eller mm. Jimmys eller, eller någon annan. Så, så är ju Den verkligen, det, det, den är mellan alla andra spiders som man nu vill prata tekniska analyser. Så, så har väl Keita kanske den bästa tekniska analysen eh, som vi letar efter överhuvudtaget. Så är det. Och, det, och där vill jag tillägga att även Fischer och Jimmy Durmas har, har Alltså. Fi, eh, det är grymma siffror på dem. Mm. Ja, men jag tänker just med Keita. Så när han skadade sig då var ju snacket snarare om Jesper mm. Och Då släpps han, och så mm. plockas Dabo in. Upplever ni att Dabo är en mycket bättre spelare än Jesper Cicero? Nej, det är inte det det handlade om. Uh, vi vi, vi... Vi ska ha spelare i AIK som, som, som vill vara i AIK vara med och slåss om platsen i AIK. Och ibland, ibland hamnar man inte där. Det finns inga hard feelings mot någon. Jag känner Jesper väldigt väl. Vi har jättegod dialog. Och det... Men Jesper ville något annat än vad AIK Fotboll just här och nu. kunde erbjuda honom. Jag hade jättegärna sett, kvar, sett Jesper kvar i AIK och slåss om sin plats och, och, och bli ordinarie, och så vidare. Mer än gärna. Men, men nu, nu hamnade vi inte där, och då, då var jag, jag tillförordnad sportchef tvungen att hitta en lösning som var bra för alla parter, även för personen Jesper. Och, och det, det tror jag att jag gjorde för Jespers skull. och Jag hoppas att, att Jesper kände det också. Att vi, vi, vi gjorde det lika mycket för hans skull och för alla parters skull. Liksom. Så att, nej det är inte, det är inte det det handlar om Jesper är en fantastisk fotbollsspelare. Som, och det, det, är inte det, vi, det är inte det vi jämför med. utan... Mm. Eh, ibland får man ta hänsyn till människorna också bakom. det är inte bara att fotbollsspelare är någon form av liksom, slavar här under något kontrakt. utan vi, vi, Man får titta på helheten. och ibland landar man i, man måste, eller väldigt Ofta landar man i den här branschen. Man måste ha väldigt många tuffa beslut. Sjuk mycket tuffa beslut Jag har varit vd i 10–15 år och jag har aldrig fått ta så många tuffa beslut som, som i den här branschen. det, det är, och Många gånger beslut man inte själv vill ta, men, men det, det blir en del av yrket. tyvärr mm. Jag försöker kolla kollar i appen. också mm. Det skrivs in mycket frågor. Um, Carl Hjelm Nyström skriver kändes ju inte så svår scoutat kanske, Smäller in poäng i finska ligan. Frågan var väl ställd för de mer oprövade spelarna som till exempel Kirpitz, uh, Henry, Meyer, Zach, yeah. Svår och svår Svårscoutade men bara Ingen mm. annan svensk klubb som lyckades få honom att komma till sig. det handlar inte bara om det handlar inte bara om scouting. Än. Jag menar, hur, kommer en, hur kommer en spelare som Fischer till, till AIK? Det handlar inte bara om scouting, Det handlar om en väldig massa timmar av införsäljning och uh, uh, kärlek och förklara vad AIK är och hur fantastiska vi är. ROIK har hamnat i en rad med andra klubbar än, än, än AIK. också. Så Det är inte alltid bara, bara scouting. Vi lägger, vi lägger massor med tid på och berätta fantastiska viar och vad vi har erbjuda. Vi har ju aldrig mest pengar att erbjuda. Det kommer vi aldrig vinna. Vi har mycket annat fantastiskt i, i AIK. Och vissa spelare går igång på den biten. Och då, så det är liksom en, hel, det är en helhetsbit. Liksom. Mm. Jag kan väl ta den där Krippers. För den dyker upp år efter år. Jag vet inte, det är väl hundra år sedan vi gjorde det. Han gjorde hur mycket mål som helst innan och efter AIK-tiden. Här gick det inte. för att Han, han, han gjorde saker som gjorde att Rickard Nordlund inte ville spela med. Mm. Så att, Då har vi rätt ut den. Och agenten till Kippić var Nenad Lukic, så då har vi rätt ut den också. Mm. Och, och ibland är det så... Jag menar, det, vi, vi, historiken säger ju... Liksom, det är klart att vi involverar alla tränare i liksom diskussionen om spelare. det det, är klart att vi ska göra det, men... Historiken säger ju också att många gånger blir rena, rena 100% tränarvärm i att alla typer av lag, nu pratar vi inte AIK. Inte alltid så jäkla bra. För att tränare kommer och går och så blir spelare kvar och så vidare. Det, det, det finns ju väldigt många bevis, bevis för det. Det är därför vi har försökt skapa en tydligare struktur och process och underlag och beslutsunderlag och, eh, och, och så vidare. Så att vi, vi, gör, vi gör väldigt gedigna underlag innan innan vi, innan vi tar ett beslut. så att eh, mm. Kalle Karlsson undrar om Brännan är erkänt duktig på att se spelarpotential. Borde inte han vara med och bedöma nyförvärv? Absolut. det är, det är klart. Vi, vi, tar, vi, ska ta, vi ska ta allas input och tränarens input. Eh, och Vi frågar ju alltid tränargänget också vad de, vad de önskar. Liksom, framförallt vad det är för egenskaper de behöver i truppen. Också. Eh, men som vi, sa, vi, vi har försökt flytta ut lite grann processen. att alla har, alla har lite olika yrken här. Det, det är liksom att, Chef, scout, sportchef, och så vidare. alla olika yrken. Sen är det, ju självklart en, det är en dialog. Men, men i slutändan så är, det inte, så är det sportchefen som ska hängas, eller det är jag. som ska hängas. Det, så är det. Liksom. Det, så är jag, det är så vi har resonerat. Mm. Hur mycket har Brännan sett av Dabo? Ganska lite, tror jag. För att det här var ju innan hans tid. Finns det något material man kan ta del av? Nej, men, alltså, nej, men alltså, det, det, är, som säger, det är 100 vårt mm. beslut. Och det, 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 ska, det ska varken Henok eller, eller Brännan hängas för. Sen det, det, det får vi se vad tiden har att utvisa. Det, det, är, väl, det, är, väl, det är väl det vi kan ju, säga nu. Eh, Petter undrar hur mycket skada har AIK tagit av att vi inte haft en vd som arbetat primärt med den rollen de senaste 4,5 månaderna eftersom han haft andra uppgifter. När en medarbetare på en viktig roll slutar för att gå, finns det ingen slags shortlist och plan för att snabbt fylla rollen? Jo, jag önskar att det var, fanns en bättre shortlist eller en, en plan för det. Det är inte en jättelätt roll att tillsätta, också för att det är en otroligt tuff roll. Mm. Alla som gett sig på den här rollen, det är en roll man blir man blir uppäten, konsumerad och eh, utsparkad på andra sidan i den här rollen. oavsett. Eh, och, och Så är det lite i AIK-miljön. Och, och jag, jag förstår att många tjänstemän eller medarbetare inte heller ställer sig längst fram på, på, på muren och bara säger yes, jag tacklar den här. Mm. För det. Det, det, är, det är en otroligt tuff roll. Och Man, man får ta oändligt eh, mycket skit. Och, och det, det, måste man liksom, det, det måste man också ur ett... Eh, arbetsgivarperspektiv acceptera. Det är ju inte skitkul och, och, eh, att... Jag, jag försöker svara på allting jag får in. Och det, det är klart det är inte jätteroligt att sitta och svara på mejl en halv natt när folk hatar en efter en Halmstadsförlust. Det, det är klart att det tar ju på alla. människor. Det, det, så är det. Eh, jag, jag tror inte AIK kanske har tagit skada av att jag suttit i två roller i fem månader. Däremot kanske jag som person har tagit mer skada än, än, än AIK. Eh, så är det. Och det, är ju klart inte, det är inte Sätter upp något, ett antal roller i den här världen av fotboll och framförallt i ett varumärke som AIK, som kanske är Sveriges mest... Eh, eh, alltid jagade i olika format, Så det är klart att det inte är bra att samma person över en tid har, har bägge. De rollerna. Det, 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 det skapar en situation eh, som, som inte är bra för någon. Liksom. Det, det är klart att jag är min själv, eh, största kritiker. Eh, Uh, och jag, jag är inte, jag är inte nöjd, med allt. Jag är nöjd med delar, och jag är inte nöjd med, med vissa delar. och Det är klart att det, det kan nog vem som helst som, som skulle sätta sig i mina skor. Det är ju inte... Man, man vill ju leverera något så bra som möjligt. och jag förstår Det finns otroligt mycket förväntningar förhoppningar, och, det, det och förhoppningar. Jag också att jag har 50 000 personers förväntningar på mina axlar. och det är, en tuff uppgift och jag, jag, jag förstår att inte alla vill ha den uppgiften. Det, så är det. Mm. det. Det måste man acceptera. Men vi hoppas att vi så fort som möjligt ska hitta en, hitta en lösning för AIK fotbolls bästa framtid. Henrik Jansson skriver, varför är det bara AIK som det skriver så här om och på senare tid så frekvent? I princip aldrig Malmö, Göteborg, Djurgården, Hammarby, ingen rök utan eld. Vad är det som är fel hos oss? Ja, alltså, AIK är väl inte mer udda i någon annan klubb så där, skulle jag säga. men AIK är alltid AIK. Det, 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 ligger vi först, sist, var vi än är så, så är det alltid ett otroligt stort intresse, vid alla format. Eh, det är väl så att Aiks AIKs största fiende ibland, det, det, är, liksom, det, det är AIK. Det är, det är en kombination av alla de här externa trycket som finns runt AIK. Det är också därför det är, det är ibland jobbigt att hantera den här, mm. det här varumärket eller den här klubben. Vi, vi, vi gör alltid vårt bästa för att, för att hjälpa AIK Fotboll till, eh, till något bättre. Eh, så är och då är, Har vi inte varit tillräckligt duktiga det är där, för då får vi sätta oss, och oss själva och säga okay, vad gör vi annorlunda? Här får måste vi Hur undviker vi det här? Och hur tar vi oss vidare här? Hur gör vi, gör vi saker och ting bättre? Vi, vi kan inte mer än får vi oss själva och trycka på handen och okej okay, men vet du vad, vi har inte varit tillräckligt bra, varför vi hamnar i den här situationen? Vad gör vi annorlunda härifrån? Det är det, är, det, är, det, är det vi kan göra liksom. Mm. Uh, yes. Men vad säger ni om, om de två texter som Fotboll Stockholm har publicerat? Hur bemöter ni dem? Som jag sa, vi jobbar alltid för och fotbolls bästa. Mm. I det finns ingen koppling till det de säger. Sen får för de tycka det. Och media är vad media är. Det, det, ja. Vi har gjort ett gediget arbete. Jag har tagit fram scoutrapport och det har varit rätt kontakter. Och, och sen i slutändan var mitt beslut att säga ja. Så att Det är bara jag som ska hängas. Ingen annan här. Men vi, har liksom inte, vi behöver inte hänga innan vi sett spelarna i träning. Nej, och vi, vi liksom inte i några regelverk. Vi rätt, jobbar med liksom, rätt enligt våra egna processer. Mm. Eh, sen om det visar sig att vi har missat någonting eller vi har blivit liksom lurade eller något annat, ja då, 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 då får vi sträcka upp händerna och säga okej, okay, då, då visste vi inte om det. Men det är liksom ingen som så här... Yes, jäklar, nu ska vi göra dåliga saker och skit och allt vad det är liksom, som man gärna liksom slänger på oss. Nej, det finns ingen som medvetet försöker göra något fel eller dåligt eh, eller på något sätt. Eller, eller är styrda. Eh, det, det, vill jag liksom, det vill jag... Sen, sen förstår jag liksom hur situationen är men, men det, det, finns ingen liksom så här, det finns ingen annan perspektiv från våra håll. Mm. Och i, och I den första artikeln har vi ju räckt upp handen. Att där, där hade vi vissa saker som vi i luckaaffären så har vi sagt att äh, det här var till fel. Och det är en del en sån del då. Vi kommer vi göra om i vår process till exempel hur möten går till eller hur många personer som är med. Det är precis det vi... Du liksom, pratar om det första texten. Ja exakt. exakt. Då, ja. Får, då får vi liksom sitta och utvärdera. Okej, okay, det här var inget bra. Uh, det är inte så att något, liksom, vi blir för det. är ingen mm. som har liksom sådär. Utan, men vi tycker inte att processen var tillräckligt bra. Och där har vi väl ett, där, där har vi ett arbete och det, det får vi ta på oss utan tvekan. Det är helt mitt ansvar. Då måste jag se till att det blir rätt. Där handlar det om alliansöverenskommelsen och att AIK, ja. bara för att förtydliga för de som inte tänkt med, att ja, AIK då skulle ha brutit ja. mot den. För att det handlar om att värva klubbar sinsemellan inom Stockholmsklubbarna som är unga. Ja, precis. Exakt. Ja. Och att AIK då skulle ha värvat en spelare från BP. Ja. Vi, vi vi den frågan är utredd men, men det vi har tagit på oss är att, att se till att, vi, vi liksom, att allting blir väldigt korrekt gjort framöver. Det, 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 det är det vi kan göra. Holm skriver Manuel, lovade minst en till spelare från den övre hyllan efter att han tog in Victor Fischer. Vad hände? Alltså vi, vi, jag tycker att vi tog in två från den övre hyllan. Det var Victor Fischer och Jimmy Durma, jag tycker att Båda de två har visat att de verkligen är från, från om, nu om den här övre hyllan. Sen ska vi ju hitta liksom folk som vi tycker funkar in i gruppen inom ramen för en budget. och så här, vi, vi springer inte ut och panikvärvar. Jag tyckte vi hittade två. Det, det är kanske inte är tillräckligt, men jag tycker Victor och Jimmy är mer fantastiska människor. De passar fantastiskt bra in i gruppen. De är bra fotbollsspelare. Jag är supernöjd att vi hittade dem, att de kom in i AI-fotboll. Mm. Eh, sen om inte helheten kommer räcka till, då, ja, det kommer visa sig. och då... Så sagt, då, då, då är jag första att sträcka upp handen. Men eh, jag, är nöj, jag är nöjd med de två. Jag är nöjd med många av de andra vi hittade också. Både Omar och Roo och alla de som har kommit det jag, jag, jag tycker att de är fullgoda toppspelare i, i Allsvenskan. Sen, sen får man be om mer tid då, än, än bara en match. Det, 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 är väl det, det är väl det vi kan be om. Var ambitionen att plocka in tre spelare från den övre hyllan? Nej, ambitionen var att hitta spelare från den övre hyllan. In, inte exakt antal men sen, sen ska du hitta liksom en... Vad får du ihop inom ramen för budgeten? Vad finns det för spelare tillgängliga på marknaden? Vad Vem vill komma till AIK? För att mm. för de här spelarna att komma till AIK handlar ju inte alltid bara om pengar som jag sa. Det är inte att man står i kö för att åka upp till Sverige i en 23-rankad liga och, och, och spela. Enfall AIK-fotboll är fantastiskt. Så, så är det ju är det ganska mycket arbete. Liksom. Eh. Sen har vi byggt väldigt många bra relationer genom det här processen. Så har vi byggt många bra relationer men med en rad med, med toppnamn som inte vi kunde landa nu men som vi kanske då har en bra relation med för framtiden. För, för, I alla fall för en, för en bra lista för kommande sportchef att ha med sig i alla fall. Mm. Diskodirektören skriver Jalle Hindersson alltså. Var sportchefsrollen större och värre än vad du hade förväntat dig? Svar ja. Korta svaret. Svar jag. Eh, framförallt i kombon med att eh, även försöka vara vd och klubbdirektör så, eh, så har det varit en, eh, det varit en eh, för stor... Eh, det har det varit dygnet runt sju dagar och veckan och det, det, uh, i veckan. Ur den bemärkelsen. Men eh, ja, i den kombon så svarar jag. Mm. Ja, eh, det har kommit in extremt mycket frågor så vi kommer tyvärr inte hinna besvara alla. Jag hoppas att alla supportrar och medlemmar upplever att de har fått svar på en del av dem i alla fall. Och vi tar och avslutar där. Tack för att ni kom hit. Tack själv. Och så hoppas vi att det blir tre poäng mot IFK Norrköping på måndag om en vecka. Tack för idag.